jag gjorde lumpen. Högt upp i Sveriges land. Där uppe i brandskogarna, i midnatt solen fram. Där mötte jag en flicka, när jag var på land. Hon var sötast utav alla, jag var den sötaste som fanns. Och Kristina från Vilhelmina. Det var en riktig glädje, men allt är vitt som snö.